min omgivning. Så jag är på väg hem till Frida nu som har tagit hand om mina blommor under sommaren. Så ska jag hämta dem. Och hon bor precis bredvid huset som brann igår. Så jag ska även ta och kolla in det. Se hur det ser ut idag och se hur skadat det blev. Jag verkar i princip vara tillbaka till normalt. Det är inga människor ute eller någonting. Lika tomt som vanligt. Så här gick avspärrningen igår. Jag är fortfarande avspärrat precis runt huset. Så jag måste gå runt hela kvarteret för att komma hem till Frida. Vi får se om jag kan få några bilder på huset sen också. Hallå. Yes. Bästa inbrottstjuven. Hej då, tack så mycket. Hämtat du plantorna? Kattbitna, men lever. Tack så mycket. Det är ett väldigt imponerande yrke, brandmän. De är jäkligt modiga. Det är väl ett av de mest eftertraktade jobben som barn. Men bland de vuxna så är det inte så många som skulle vilja vara brandmän. Så det är imponerande det de gör. De utsätts för mycket. Så alla brandmän ska ha en eloge. Så nu har jag hört och kollat på det. Det är väldigt förstört. Börjar väl inse nu vad som har hänt. Men det är ändå på något sätt overkligt. Så jag har lite svårt att greppa det allvarliga i det. Sen har jag hört en del historier om folk som bodde i det huset. Och folk som bodde granne och sånt. Så jag har hört lite olika historier. Och det är fascinerande. Deras historier, det som hände och eld. Det är också fascinerande hur det är det enda naturliga som verkligen förstör någonting till grunden på kort tid. Visst, en tornado kan riva sönder, men det finns fortfarande spår av det. Eld förgör ju. Eld är väldigt häftigt. Fascinerande och roligt att leka med, men det ska man inte göra. Som jag sa igår så har jag själv brunnit, och det är inte roligt.